Hej och välkommen till Andreas kök. Nu tänkte vi göra ett kort klipp här med två sätt att hacka lök. Det finns ganska många sätt som man kan hacka en lök på, men jag tänkte visa två vanliga sätt som du kan ha nytta utav. Det ena är bara det vanliga finhacket och det andra är en vanlig normal slicing som passar väldigt bra för maträtter som sallader och dekorationer och exempelvis hamburgare också. Så sätter vi igång. Vi kan börja med att ta en fuktad wettextrasa och lägger den på bänken under bryggen. Det gör så att det här kommer stå mycket bättre och då minskar vi risken på att skära oss. Sen ska vi dela löken. Vi kan börja med att skära loss yttre delen. Roten, den kommer vi spara för den kommer hålla ihop löken. Sen är det bara att skala av det yttersta lagret. Då har vi löken och då kan vi bara börja med att skära ett fint litet snitt. Inte genom hela löken, men en bit och gärna lite snett neråt. Sen ska vi göra små skåror i lökens riktning där. Och sedan försiktigt kommer vi då bara att hacka löken. Och ju tätare vi har mellan skårorna, desto finare får vi. Vänder vi på löken och så skär vi igenom. Om man vill, ta tag i löken med fingrarna så ungefär som en klo och inåt med naglarna. För då kommer vi inte riskera och skära i fingrarna. Som vi ser här faller ihop och bli fint hackad lök. Nästa del så gör vi som vanligt också. Vi skalar löken. Och nu ska vi skära av roten. Så. Så vänder vi igen på löken. Och så kommer vi bara skära fina snitt genom löken. Tar vi fingrarna. Och så separerar vi löken. Det här passar jättebra på burgare och sallader och liknande. Sådär, då har vi två stycken olika skålar här med skivad och hackad lök. Så, då har du sett ett litet snabbt klipp här hur man kan lyckas skära lök på två olika sätt. Jag hoppas du gillade det här klippet. Hoppas på att du vill se mer sådana här små tips och tricks. Det kommer komma lite mer sånt här i framtiden. Gillar du det här klippet så ge tummen upp. Tummen ner om du inte gillar det. Jag finns på Instagram, andreas_kok, andreaskök. Glöm inte prenumerera för att stödja den här kanalen. Och jag hoppas att vi syns snart igen. Tack och hej!